Torsdolme, det kunde man ju ge sig på. Morgon, Hilding. Jaha, Birkasprätten är för fin för att hälsa också. Ja, grattis till Cassandra i alla fall. Hetare göka får man ju leta efter, eller hur? Kolla, jag ser ut som ett grillspett. Eller en rumpstek. Balders Balle, han är stendöd. Nej, men grabbar, det hade inte behövt göra, alltså. Vem var det, va? Tyke, det måste vara du, min bästa man. Konstigt, Tyke minns inte att Tyke gjort något så kul. Jag var ju så full igår att jag inte minns riktigt. Men med tanke på råheten i mordet så skulle det inte förvåna mig om det var den stora hävlen, det vill säga jag, som utförde mordet. Nej, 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 inte för jag kommer ihåg en skvatt, va? Men om det är någon som klarar av en svärdsmans på en birka, då är det han som är lystigare än Loke, starkare än Sleipner, krigare som knackar på den högra axeln, fast det är bakom den vänstra. Jag snackar om det här. Jättebra, tack grabbar. Alltså, nu ska vi inte bråka om vem som hade hjälp vem här. Det viktiga är att Hilding är död och Cassandra är räddad. Hurra! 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 Åh, oh, fy fan. Det är typiskt att det är alltid upptaget när jag kommer. Ja, ja, ja. Ja, ska du skita eller har du skitit? Jag ska skita. Ja, skynda dig på då. God morgon, Hilding. Morgon! Alltså, Freja Spatt, vad ska vi göra? Om Rövald får reda på att Hilding är död så kommer han att gälla oss allihop. Inte för att jag är så kallad hävding som vissa här påstår sig vara, men borde vi inte gömma honom? Vet du väl? Var? Nu får ni fan vara klara där inne! Vi har snart pressat klar! Någon av er får fortsätta bakom en buske! Ja, men vad fan, här finns ju två ledigt ju! Jävlar! Ja, Hilding. Vad tyckte du om din gemål? Va? Va? Han gick ut för en stund så han skulle hämta mer papper för det är slut nämligen. Gick ut? Här har fan ingen gått ut. Jag har stått utanför och väntat. Var är han någonstans? Hilding! Vad fan har ni gjort av honom? Gjort av? Vi sitter på muggen. Vad skulle vi kunna göra av honom?